I det här avsnittet seglar vi söderut i hopp om värme, gör Dublin och kommer till ett hurricane hole. Tidigt den 3 juli lämnar vi Islay och Port Ellen och siktar mot Isle of Man i Irländska sjön. Och det här var första gången vi fick en rejäl motvind, så vi kryssade oss framåt och gjorde några rejält långa slag mellan Skottland och Nordirland. Och ungefär ett dygn senare här på morgon kommer vi fram till Isle of Man. Och då tar vi ett beslut på tveksamma grunder att vi vill fortsätta. Det var däremot ett demokratiskt beslut att 2-0 att vi fortsätter mot Dublin. Så då fortsätter vi segla ner så här till Dublin där vi kom fram på eftermiddagen. Vi hade bra med vind hela vägen. Och då seglar vi ungefär 6 knop i snitt. Och det motsvarar 12 km i timmen. Isle of Man är nog mest känt för sitt motorcykelrace. De nöjer sig nog inte med 12 km i timmen. Men vi kommer längre. Nu befinner vi oss mitt i Irländska sjön. Vi har seglat 1,5 dygn rakt söderut. Och det kanske ni kan tycka är konstigt varför denna rush, vi som har all tid i världen. Jag tänkte jag skulle förklara lite varför. Det är att nu sitter Lina ute och styr och nu ska jag ta över hennes pass. Och då ska jag ta på mig vad som behövs för att klara nästa pass. Då har jag givetvis ullfrotté på mig. Och sen tar jag ett par långkalsonger. Vi kör inte några strikta tider på våra pass, utan vi kör tills vi blir trött ungefär. Och sen tar jag en ullfrottéjacka på mig. Det är ganska stillasittande. Nu vi har kryssat hela tiden och det blåser väl kanske 8 meter per sekund, så det är ganska mycket motvind. Eller det är motvind när man kryssar. Som alltid, annars kryssar man ju inte. Mössan kommer på tidigt. Och sen tar man ett par puffbyxor. De här tog vi med lite av artighet, men maken till att använda byxor, hög midja, det är bra. Och sen givetvis ett par ullsockar också. Det är förvånansvärt lite vågor här ute. För det har blåst så här mycket hela tiden. Och sen en puffjacka. Men helt stilla är det inte. Och klä på sig är lite ansträngande faktiskt. Men det går bra. Och sen stövlar och brallor på brandmannamässigt. Spar man lite tid kan man ligga och såsa längre i sin koj. Det blir väldigt mycket nu för att vi ska orka med eller hålla sig fräsch, att en sover och en seglar. Sen äter vi lite tillsammans. Så där ja, nu börjar det närma sig. Brallor på. Jacka på. Vi hoppas ju då att söderut ska ge bättre, mer värme. Så den här proceduren blir att sätta på sig shortsen och flip-flop.
men det är ingen risk att man fryser just nu då. Nu ska man sitta ute och i vinden i 4 timmar så är det lätt hänt att det blir lite kallt. Flytvästen. Åh, hej. Bilden kanske är still, men båten lovar att röra sig. Så där, nu ska snart Lina få avlösning. Sätter jag bara på mig den där också så är jag helt tryggad. Är vi ensam ute så har vi alltid, kopplad om vi lämnar sitt brunnen. Så där, Lina, nu kan du gå och sova. Dublin är verkligen enkel att gilla med sina slingrande gränder, myller, gartartister, Oscar Wildes, pubbar, musik, öl i alla dess former, parker och irländare. När vi låg i Dublin såg vi på väderprognosen att det skulle dra in en rejäl storm från söder så här. Det är ni.
Så då var det ju viktigt att hitta ett bra skyddat ställe. Så vi seglade från Dublin ner till Arklow. Och det är ungefär 6 timmars segling. Och här blir det rätt intressant, för vi tajmade in så vi hade medströms hela vägen. Så vi fick en 2-3 knops medströms, så det blev en härlig segling. Här kommer vi in i Arklow. Och här lämnar vi Arklow. Och det är ungefär vad som är värt att nämnas av den här industrifiska hamnen. Det luktar ungefär som ni kan tänka er. Arklow träffade vi en fransk båt, Atto, och skepparen där var Wikipedia i väder och ruttplanering. Så han visste allt vart man skulle gå och inte gå. Och hans tips var att ta skydd för stormen nere på i Wales i Milford Haven och Milford Marina, som är ett riktigt hurricane hole, som man sa. En hamn med en sluss där som klarar alla vindar. Så vi följde hans råd och seglade då från Arklow ner tillbaka till Storbritannien och Wales och Milford Marina. Vi slussade in i marinan. Och tack vare slussen så är vattennivån in i hamnen på samma nivå hela tiden. Och givetvis höll sig stormens vågor på utsidan. Den här delen av Wales känns som Cornwalls okända kusin. Destinationsbolag och turistbussar lyste med sin frånvaro. Den turism vi såg betedde sig och såg ut som på en 50-talsfilm. Vi såg tyvärr inga män som badade i randiga baddräkter. Visst får man lite Tour de France-känsla om man kan riktigt höra Roberto Vacchi kommentera alla byns borgmästare och cyklisternas mellannamn och glädjen av att cykla. Här kommer vi till Little Haven. Jag vet tyvärr inte vem som är borgmästare, men Lina heter Karin om mellannamn och cykla är soft. När vi inte gungar på båten så då gungar vi på trägungor. På en av våra utflykter hittar vi massor med mogna björnbär. Vi fick ihop till en burk sylt och till frukostyoghurten. Till slut lättade stormen och vi slussade ut från Milford Marina. Tack för att ni tittat och följ oss gärna i nästa veckas avsnitt på jakten efter värme. Skriv gärna vad ni tycker om avsnittet och om det är någonting ni vill se mer eller mindre av.